hjälpa dig så vloggen. Sist gjorde jag vloggen var igår faktiskt. Då hade jag gjort målning inför natten faktiskt. Jag vet ju om då till min nattlinne. Och då gjorde jag vlogg om Rångdal då faktiskt. För då ska jag iväg imorgon och det är också ett nytt år imorgon. Bara sån sak. För det är ju nyårsafton idag faktiskt. Och jag tänkte visa er lite saker innan jag säger titeln den här vloggen faktiskt. För jag har hittat en gamla grejer här faktiskt. Så vill jag visa er tittare. Och återigen, fick du det till imorgon. Så imorgon, då är det nytt år. Eller också ska Rångdal ha en nyårskonsert i Bollnäs faktiskt. Bollnäs Blås och Rångdal bland annat. Så det är en hel del musik, en hel del massa låtar. Men också, ja, allt. Så fixa det på en gång så ni inte missar det. Nu vill jag precis säga till er, innan jag visar de här sakerna. Så säger jag att min pappa har uppe dem igen. Hittat en del gamla grejer som jag haft när jag var liten. Och det här är ju en grej som jag vill visa er. Vi börjar med den här påsen här. Jag har en påse här fylld med saker. Jag visar det här först innan jag visar andra grejer. Det här är boxen i. Det här hade jag var liten. Och nu minns jag. Det är alfabetet. Det är A, annat. De här grejerna hade jag var liten. Och nu minns jag. Faktiskt, de här grejerna. I alfabetet, faktiskt. Det är en hel del bokstäver här, om du ser. Det är så här. Här är från A till. Tar jag alla bokstäver i alla fall som jag har haft. Jag var liten i alla fall. Faktiskt, jag kan inte tillbaka här igen. Jag sa att de här bokstäverna hade jag var liten. Det är alfabetet i alla fall. De här bokstäverna hade jag var liten. Och det är faktiskt inte mindre än alfabetet faktiskt. Som jag hade. Så den här påsen är fylld av bokstäver. Eller ja, alfabetsord egentligen. Vi ska säga egentligen alfabet. Som jag hade. Men det var bäst av allt. Det bara den här påsen. Det här är nämligen min fotbollströja. Det passar, kanske inte passar mig än idag men. Så här ser den ut. Det är så härligt saker här. Det står både Grönne Boys i Göteborg 2023. Citroën. Barreco Sport. Poseidon. SEB. McDonalds på natt. 343. Elansson Byggnads AB. Här fram. Här bakom så är det Grunde Boys. Göteborg och så gick jag Kvantum. Munkebäck. Så det här hade jag var liten. Faktiskt, jag fast får säga att Tindra är till Rasmus. Så här är min gamla tröja. Det finns mer gamla grejer som jag har haft här faktiskt. Det är att jag säger det att jag uppväxt här. Det är sant också. Allt det här. Om du vill se mer om de här gamla grejer.
så ska jag be pappa ta fram alla mina grejer. Både, alltså från allt det här och den här ballat till allt. Det kommer mer, tänk helt. Och det finns en del, hel del saker på lager efter lager. Faktiskt. Och jag kan inte säga till er om det här, men den här vloggen är ju om det här. Om de här sakerna, varken den här påsen eller min tröja dock. Nej, den, det är fast inte det. Den här menar jag då. Den här tröjan. Utan den här vloggen är inte om det, utan den här vloggen är om mig att göra. Om just att jag gick på dagis mellan 2 år faktiskt. Det är sant, för jag sjunger ju en låt, jag är 4 år gammal, det nämnde jag om igår. Jag hade sagt teateraktigt. När jag var 4 år gammal, 21 var det faktiskt, när jag började prata. Så hade jag en teater med min klass. Ja, Minison. Då var Lotta med. Lotta är min större mamma. Och var min dagslärare en gång i tiden. Och jag hade också B som Bertil faktiskt. Och dessutom så sjöng jag låta själv, för den är de fortfarande. Så jag säger nu, blått är mitt hårband, blå är min kjol, blå är blåbär, blå som jord. Havet är blått och himlen är blå, men blåast av allt är blå klinten då. Där är det faktiskt. Och jag sjöng den, jag var fyra år gammal. Faktiskt, jag kan för den låten en dag fortfarande. Jag heter också med blått är mitt hårband, till och med. Det var Majas alfabet. Jag hade flätor när jag var liten. Faktiskt. Du vet redan, jag gjorde bakom det. Och dessutom så gick jag ju på dagis. Alltså faktiskt höjdes förskola. Från 98 fram till 2003. Så titeln är om det till och med. På en sån sak. Victoria gick. Sen är det här bara. Gjorde det. Victoria gick på Höjdes förskola. Sen nu, gjorde det. Victoria har gått på Höjdes förskola ifrån 1 år gammal till 6 år gammal. Missade den här vloggen. Det var sant. Jag gjorde också det. Från 98 till 2003 faktiskt. Så vi sände den här vloggen. Och jag har en hel del saker. Jag lärde mig en del saker där på dagis. Det ligger nära här i Lerum. Faktiskt nära Elisa bor. Elisa är faktiskt min och Tindras kompis. Kittis Wahlunds storsyster. Ursäkta, jag är rosa här. Jag är torr. Jag dricker allting. Alltså vad tycker du, känner jag nu? Ursäkta att jag... Jag måste gå och dricka. Eller hämta och dricka. Jag är fast torr. Kanske mjölk kanske. Ja, kanske det. Jag hämtade mjölk tror jag. Jag måste dricka någonting. Jag kanske dansar sen. Det är bra att dansa sen. Så att jag ska ändå duscha sen ikväll sen, 17:30 sen. För jag ser iväg idag när jag är. För idag är lunchafton. Jag kommer se först jag. Men jag är här heter jag. Jag har gått kök och spara som är precis vägg i vägg med vardagsrummet. Så kommer jag. Ni kommer höra mig. Ni kanske också låter, kanske hör min mamma också. Kanske, vi får se. Thank you.
Ursäkta att jag vill stanna mitt i allt. Min mamma var tvungen att stoppa mig. För att fråga vad jag har för hakan och här på kinden. Mitt i allt. Jag vet inte varför jag gjorde det. Jag ser vart sakerna här. Så kommer jag igen. Så, ursäkta. Jag tar fram dem här. Hävla hörlurar. Jag tar fram dem. Jag håller på. Jag tar fram saker. Så är det som här. De här fick väl mamma och mig faktiskt i julklapp. Men någonstans så har jag... Det finns så mycket saker att berätta om i dagis, men det var så mycket saker jag gjorde faktiskt. Det var så kul att komma ihåg. Jag bara ritade, målade, det var ju fruktstöld till olika saker. Jag fick vila, jag var ute väldigt mycket och saker. Jag åkte iväg och saker till och med. Allt. Vi lekte där inne. Jag och Axel, min gamla kompis. Så att Axel Börfält. Han och jag lekte med en viss grej till mig. Jag kommer att jag klättade upp på repstolen och hoppade ner. Jag bara, hjälp och boj eller vad jag sa eller sådana saker. Hjälp och boj, det där typ. Och vi behöver skratta. Hjälp och spåge, så här typ. Vi skojar lika om det där. Så vi... Och sen så är det en massa saker inte bara. Vi har haft kalas där och vi har haft teatrar, musikaler. Allt med från Bockarna Bruset till och med. Bockarna Bruset, Trampa, Trolle, Bror. Det där var natt. Och andra. Det var fantastiskt kul verkligen. Det var en massa saker. Jag lärde mig en massa nya saker. Jag hade allt egentligen. Jag hade Bibi pappa och Bobo natt. Så det är olika saker. Det är brett band på det här. Så det var ju väldigt mycket saker jag gjorde. Jag var liten. Jag minns fortfarande det idag fortfarande. Jag kan ju se gamla videor från det. För att jag har ju en videokamera. Faktiskt. Och betalar det så ska jag vlogga om det till och med. Och visa hur det var när jag är på dagis. Och andra videor såklart också faktiskt. Så det är också en annan sak också. Betalar om det. En annan sak. Om du ser tåg att göra. Faktiskt. Jag har varit med i det massa år faktiskt. Victoria har varit med i Lucia. Så jag säger tvärtom. Så här tänkte jag nu. Jag sa fel. Jag skulle säga tåg. Jag har varit med i det sånt. Men så nu. Victoria har varit med i massa Lucia tåg. När hon var yngre. Det är att jag bara också att göra. Som vlog. Så ska jag också göra. Att. Jag har just också varit med och tecknat till Nytjärnas ljus och julljus. Bland annat. Vi är ute med mamma lampan. Och började göra det. Så jag släcker lampan igen. Jag ser. Faktiskt. Och.
Jag ska också göra bara det. Jag ska också göra en vlogg, en annan sak också med, på en sån sak, på tal om ingenting. Jag ska också göra en vlogg bara om att jag har varit med i Lucia Tåg. Jag ska också göra att inte bara om det, jag ska också säga om att jag sen fick Mimi här. Jag fick Bibi till mig också. Jag har fått en Bibi också till och med. Victoria fick, sen nu, tvärtom, sen nu, jag döpte till 15. Victoria döpte sen hon var 15 år gammal. Det började också bara att göra. Och så ska jag också göra att jag löper kaffe på natt. Victoria lär sig att dricka kaffe när hon var 16 år gammal på natt. Jag och vi började prova på dagstiden med det på natt. På sån sak, Victoria provade på ett dagis i Gråbo på natt. Så det är lite mer vlogg om mig helt enkelt. Så ska jag också göra om Tina också har just. Då gick på Börjehögskolan, hon var liten. Och så att vi gick samma klass, bara att vi vet att vi gjort det igen. Men att vi gick parallellklasser bara att Victoria och Tina gick parallellklasser när jag gick på specialskolan. Jag också göra Victoria, det var en privat fråga om det bara natt. Att jag till syskon och sånt här. Och så ska jag också göra att ja, det är olika saker egentligen. Så ska jag också göra inte bara om någon det, utan jag ska också göra en annan vlogg också. Jag ska också göra att Tinder och jag vill lära känna så, utan så här. Jag tror inte att jag tänker mig nu. Jag ska också göra en vlogg om att jag tänker nu att så här. Jag tror att jag tänker mig nu. Jag ska också göra en vlogg om Tinder bland annat. Elia också. Jag ser bara att jag tar gick på högskolan bland annat. Hon var liten. Tindra gick på högskolan när hon var liten. Bland annat. Och sen ska jag också göra att Tobias, att min skötsam person Tobias har gått i allihetsskolan bland annat. I Tullos personal Tobias har gått i allihetsskolan i Florida bland annat. Så det finns ju en del utrymme för nya vloggar. Sen ska jag också göra lite mer vloggar om Rångdal bland annat också att göra. Till och med bara en sån sak. Att de... Ja, att jag har varit av farten till Målokom och annat. Så jag kan vara med på en sån sak. Victoria har varit jättenära Målokom. Det är så här, Victoria har varit nära... Ser man? Ja, ungefär så va. Att jag har varit nära där. Victoria har... Vad säger man? Har varit... Ja, ungefär så va. I närheten kan jag säga egentligen, så kan jag säga. Ja, Victoria har varit i närheten av Målokom där Rångdal kommer ifrån för början. Eller ja, tvärtom. Som väl uppväxt, som väl uppväxt, ja, tvärtom. Faktiskt. Victoria har varit i närheten av Målokom där Rångdal uppväxte. Eller ja, växte upp kan jag säga egentligen, så kan jag säga egentligen. Victoria har varit i närheten av Målokom där Rångdal växte upp. Så kan jag säga egentligen. Och så ska jag också göra, inte bara det, jag ska också göra Rångdal bland annat. Nya spelningar. Rångdal ska ha nya spelningar i sommar bland annat. Och så saker. Så det finns ju en del vloggar. Jag ska också göra att de ska ha curryshow bland annat. Rångdal ska ha en curryshow. Ha en, säger jag. Så här. Det nu. Rångdal ska ha en curryshow mellan april och maj. Och så de här. Så det är lite olika spann. Jag ska göra en del vloggar om Rångdal bland annat. Så jag ska göra lite med om mig bland annat. Och lite om det föräldrarna och Elia också. Sen med lite om kyrkan, lite grann. Så det är lite olika saker faktiskt. Jag har varit på toalett förut. Jag ska just dansa snart igen, som det går. Som min mamma sa förut, när hon kom med pajer. Bland annat, jag ska påminna henne. Sen också om drickorna. Så det är det en del. Så att glöm att kika in alla de här vloggarna. Jag kommer också lägga en länk om just att Tina gick på förskolan och att jag är på Helges förskola. Men också ska göra, kanske jag vloggar om det, jag är inte säker. Men kanske att jag kommer så behövas till igen. Bara en sån sak. Jag ska vlogga om det, bara att Victoria kommer som behövas till Tina igen för andra gången. Bara att och ska göra lite sommarvloggar, lite vårvloggar. Så det finns ju en del utrymme för vloggar helt enkelt. Och så ska jag också lägga en länk om att jag är på Hördes förskola. Men också lite om skolorna.
Och så ska jag också nämna om Emma, eller Jan, Emma Solleman, som heter för lite numera. Lite grann. Så typ, missade detta. För Emma och jag, och jag och Emma kände mig i 10 år. Tindra och Emma och Elisa kände mig i 6 år. Så att missa det här nu och ha den här dagen som ses i nästa vlogg. Då det är just då. Vad blir det då? Ja, vi vill se då. Men det blir nästa vlogg i alla fall. Och glöm inte på det här nu. Glöm det. Vi ska göra på sockerna nu och fixa ljudet och sådär. Och så ska jag dansa igen. Faktiskt. Och min mamma ska göra lunch. Så glöm inte på det här nu. Glöm inte det nu. Och missa inte nyårskonserten som Marongdal ska ha imorgon. För vi har ett nytt år. Så missa inte det. Och ha riktigt härlig nyår. Och fira er familjer. Och skåla in det nyåret. Nu blickar vi framåt. Och ha en hel dag nu. Så ses vi. Och glöm inte att prenumerera nu. Vi ses nästa vlogg. Vi ses då. Och ha riktigt gott nytt år. Från oss alla till er alla. Ha riktigt en gott nytt år. Tvärtom. Från oss alla till er alla önskar vi er en gott nytt år!